Ja, välkomna till Rings webb-tv livesändning med mig, Lennart Mattikainen och Johanna Karsbrandt. Yeah. Men ring gärna in på 08 122 00 00 00 00 00 00 00 36 och framför ditt budskap. Så då väljer jag hellre risgrynsgröt än en plastpåse. Ja. Fast ibland måste man ju ha en plastpåse om man är korkad som jag var häromdagen och glömde att ta med mig någon själv. Magdalena Andersson står där bara, jag vill fylla min lada hela tiden. Den var tom i början. Ja, den håller jag med om. Det var med om förra veckan. Hemtjänst sa det till mig när de var senare. De bara, varför ringde du inte så här? De bara, det stod inte på lappen. Jag bara, måste du stå på lappen? Ja, det måste stå på lappen. Ja, precis. Ja. Komma med idéer på saker och funderingar man har haft hemma. För det är det som skapar. Det är inte Stefan Löfven och company som skapar alla lösningar direkt. Ja. Men det är ju allt för många människor tycker jag som klagar och gnäller. Man blir så irriterad. Och som min son fick läsa någon bok om på engelskan om transgender. Mm. Vilket absolut inte egentligen har något med engelskan att göra. Men det är ändå bra tycker jag att folk vågar säga vad de tycker och tänker. Ja. Som han med Facebook och så vidare. Ärliga, vi fick med en kvinna idag. Ja, det är kul. Helen. Ja, och så uppväger jag för alla andra då. Så. Ja, du får. Men kom igen kvinnor, ring nu lite. Ja, vi har ibland då och då. Och det är alltid härligt att höra friska kvinnors åsikter. Ja, friska kvinnor. Det stod inte på lappen. Ja, det måste stå på lappen. Ja, precis. Men vi tackar för oss.